krigsstil. Din livsstil är fiktiv. Min giftpil slår rakt genom din våtdräkt utav Gore-Tex. Ska du hänga med om på gårdsfest med såtvätt? Jag har varit tung som en kvarnsten sen barnsben. Gå av scen. Tror jag inte när bolag signar knarkare med inget som helst flyt som lyssnare designar arkar. Sparka marknadsandelar ur din parkar. Det är det time-off då. Se hur lätt det är när du äter.